Vad ska ni filma då? Allt för våra subscribers. Nej men tjena YouTube, välkommen tillbaka till kanalen. Idag är jag här med Atulla och mina syskon Simon, Johanna och Daniel. Ni kanske känner igen Simon och Daniel från kanalen Bröderna Swede. Om ni inte gör det, gå in på länken i beskrivningen och prenumerera på dem. Rolig kanal, pranks och sånt. Men idag i alla fall är vi på väg in till Valhalla just nu till supermatchen. Så det kommer bli riktigt nice att se alla FIFA-youtubers helt enkelt. Så jag hoppas att väldigt många av er som kollar på den här videon är på plats. Yeah, I'm down for the long run now. Red Corvette and my drop top down. Calling up my digits in my Motorola. And I'm speeding like I robbed someone. Falling and I'm a whip, yeah. Out in fat fast going. Hur känns det att springa runt med Clueless shorts idag? Det känns bra. Det är de vinnande shortsen. Det är ju det. Det är ju det. Det är ju det, va? Det är det. Så, kolla. Han släpper in minst mål idag. Jag gör flest mål idag. Wow! Jag ska försöka. Vänta. Vänta, vad säger han? Jag gör flest mål. Det är en sak som är säker. Sen Olle, flest assist. Är du med i mitt lag? Han är med. Striker. Vi har MSN på toppen. MSN, men fan är MSN? Trust också. Trust. Tja. Trust, du var ju min första sub. Va? Du var ju min första. Vad fuck snackar du? Allt bra eller? Jo då, du förlorade idag också? Nej, igår. Nej, igår. Okej, grattis efterskott. Det är ett skit. Vem är det som förlorade idag? Det är Victor. Och våran domare. Ja, jag får vara snäll idag. Vad heter du på YouTube? Prins Gardon, så heter jag. Gå in och subba på han. Länk i beskrivningen. Okay. All kärlek, all kärlek. Taggar eller? Ah, fan. Är du det? Från Kluvelsson, kolla mig nu. Men vi kommer vinna idag. Ja, ja, ja. Vi har MSN på toppen, eller vad heter de? Ho? Så det kommer bli galet idag. Eller vad säger du? Få mål av mig. Alltså? Men är du med i Lagsvart? Jag har Lagsvart. Då kan du få göra två mål. Vad knällskull. Så länge du håller nollan. Jag ska hålla nollan. Started hanging with a new crew. Talk
talking to my friends like that's something that I'm used to. I never cash L's, I just wanted him to lose you. Now it's like damn, puffing on the bullshit Uncle Sam's. Who'd have thought that he would understand? And I just never fall out, I just wanna win. I'm in it for the long run, I do this on my fam. Yeah, I'm down for the long run now. Red Corvette and my drop top down. Calling up my digits in my Motorola. And I'm speeding like I robbed someone. Falling and I'm a whip, yeah. Out in Fairfax, going hard in the pit, yeah. Yeah, I still ball in the pitch, yeah. Something wrong with the picture. Something's wrong with the way, and I don't know why. Why? Till Hampus. Mannen som ger allt i sitt land. Det är omkring sådana människor man bygger ett vinnande land. Han har ju tagit på det. Och du, Mikael, du behöver inte byta om. Sådär YouTube, nu är vi på väg hem. Jag är helt slut, jag har ont i hela kroppen. Men det var en kanonmatch, riktigt roligt att spela den. Det kommer att komma upp en video på en annan kanal där ni kan se hela matchen. Jag lägger en länk i beskrivningen till den kanalen också. Den kanske kommer komma upp om någon vecka eller två. Jag vet inte riktigt exakt när den kommer komma upp. Men jag kommer meddela er på min kanal när den videon kommer upp helt enkelt. Men vill ni redan nu se lite highlights kan man säga. Eller liksom, ja, vill ni se lite grann på vad som hände under matchen och sånt, så kan ni gå in på Bröderna Swede. Mina två bröder som har också en YouTube-kanal. Länken finns i beskrivningen till dem. Gå in och prenumerera på dem och checka deras dag helt enkelt, för de har filmat en hel del på matchen och runt omkring där, så att det är riktigt spännande faktiskt. Så att jag vill bara säga tack till alla er som kom. Uppskattas otroligt mycket. Det är tack vare er jag gör YouTube, så att stort tack till alla er. Har ni gillat videon, glöm inte av att lämna en like och kommentera om det är någonting ni undrar över. Prenumerera på kanalen och vi hörs snart igen. Peace!